Det är val i Ungern idag och premiärminister Viktor Orbán väntas bli vinnare. Frågan är hur stor hans seger blir. Segermarginalen kan ha betydelse för landets framtid. Vallokalerna öppnade i morse och invandringen har varit en het potatis i valrörelsen. Vi är med oss Johan Fredriksson direkt från Ungern nu. Johan, varför har den här frågan blivit så stor och viktig för valrörelsen? Jo, det är så att sätt, Matilda, så kan man också räkna in att Ungern är ett relativt litet folk, det är ett litet land. De värnar om sin språkliga särart och sin egen kultur. Och det här är någonting som då premiärminister Viktor Orbán och hans parti har utnyttjat, kan man säga, exploaterat. Och dessutom så var ju då Ungern och Budapest en station på vägen under migrantkrisen 2015, när det då vällde in människor i EU. Och de bilderna, de minnena har skapat dåliga associationer för många ungrare när det gäller migranter. Sen är det så att Viktor Orbáns parti Fidesz har kört en väldigt hård kampanj riktad mot framförallt lågutbildade äldre ungrare som kanske inte är fullt medvetna om situationen, om att det är en enorm fara för landet och att Europa står inför en muslimsk invasion som är då utgör ett stort hot för den ungerska identiteten. Och det här har gått hem hos många. Hur har människor reagerat på Fidesz kampanj om just invandring? Ja, fortfarande är det ju så att det här har tilltalat många väljare och gjort att han också blivit en hjälte i många högerextrema kretsar runt om i Europa. Men tillräckligt många väljare appelleras av det här och känner sig hotade av en osäker omvärld också, där man kanske inte känner sig lika trygg som tidigare och där många saker och ting sker som de inte riktigt har kontroll över. Och man har lyckats då från myndigheten och från regeringens sida frammana det här som ett verkligt hot, och det har gått hem hos vissa väljargrupper samtidigt som det då har mötts av stark kritik förstås från oppositionen och ifrån EU-kommissionen och Europarådet. Det är också rapporterat som att Sverige har blivit något slags slagträ i valrörelsen om frågan. Jo, alltså det har kommit uppgifter om att ungerska ambassadörer i en rad länder i Europa har fått som uppgift att samla på sig skandaler eller brottsfall eller olika typer av affärer som har kopplingar med migranter att göra. Och mer eller mindre sanna sådana har blåsts upp. Och där har man också då tagit upp historier som berör svenska förhållanden och svenska rättsfall på ett sätt som inte alltid har varit korrekt, men som har använts i den ungerska valrörelsen. Men den här frågan, invandringen som just har varit så stor del av valrörelsen, har den också varit lika framträdande hos oppositionen eller är det bara hos Fidesz som just har fokuserat på det? Fidesz har lyckats med att hålla diskussionen och debatten kring just den här frågan. Och ärligt talat, det har inte varit mycket debatt. Det är nämligen så att Viktor Orbán ställer inte upp på några debatter i tv till exempel och möter några oppositionskandidater. Han ställer inte heller upp på några sådana här klassiska journalistpartiledarintervjuer heller. Så att han agerar på ett sätt som vi inte alls känner igen som demokratiskt i Sverige. Han agerar på ett sätt som är att han står lite för sig själv och utan behöver inte vara med på någon debatt. Och så att frågan har egentligen inte debatterats mer än att han och hans parti och regeringen och myndigheterna har fört ut det här budskapet stenhårt och pumpat det både på affischer på stan och tagit upp de här historierna i både tv och tidningar. Vad säger de du har träffat på stan och i Ungern nu? Vad säger de om valrörelsen och just om Orbán? Alltså det är väldigt blandat förstås. Vi var ju ute på landsbygden igår och mötte många människor som tycker att Viktor Orbán är en bra och stark ledare som företräder ungerska intressen och som är noga med att stänga gränserna och att det är någonting de tycker är viktigt och det är någonting som de då uppskattar och därför kommer de rösta på honom eller på något parti som är allierat med honom. Sen har vi då mött människor som givetvis är oroade över den situationen eftersom Viktor Orbáns regering har suttit i 8 år och inte gjort sig känd för öppenhet, inte gjort sig känd för att respektera mänskliga rättigheter. Dessutom är det starka korruptionsanklagelser och där har vi mött framförallt många unga som egentligen känner att vi vill ha vad som helst förutom Viktor Orbán.
Men nu är ju valsystemet uppgjort på ett sådant sätt, och det är också ett valsystem som har förändrats och justerats och totalt ändrats av Viktor Orbáns och hans regering på ett sätt som har gjort det svårare för oppositionspartierna att komma in i det ungerska parlamentet, som vi för övrigt ser här bakom mig. Och det har ju gjort att han egentligen kan pumpa på med sin kampanj och räkna med att få 40% av rösterna just med hans väljargrupper, som ger honom då över 50% och kanske till och med 60% i parlamentet, 60% av platserna i parlamentet. Vilka frågor har annars varit framträdande i den här valkampanjen? Det har inte varit så många andra frågor, men det är klart att maktmissbruk och korruption har varit uppe på agendan, framförallt från oppositionens sida, som frågar sig vart har alla pengar från EU tagit vägen. Det är ju nämligen så att Ungern maximalt har utnyttjat den position som just nu finns i den här delen av Europa, det vill säga man är med i EU, man är med i NATO och man har tagit emot stora bidrag från EU, det vill säga delvis våra skattepengar från Sverige. Men var har de där pengarna hamnat någonstans? Det finns väldigt många misstankar om att de hamnat i fel fickor många gånger. Dessutom har Orbán på något vis också gärna flörtat med både Moskva och med Peking, det vill säga både Kina och Ryssland ingår som hans diskussionspartners och samarbetspartners i olika projekt som på ett sätt som inte kanske uppskattas inom EU eller inom NATO. Och det har gjort att Orbán har hamnat i ett läge där han kan spela ut olika makter mot varandra och kunna få bidrag både från kinesiskt, ryskt och EU-håll. Det verkar ju som att Orbán tar hem det här utan problem. Men vad är det som är spännande när det gäller just rösträkningen i det här valet? Det är egentligen flera saker som är spännande. Vi står ju faktiskt inför ett land som har tagit starka kliv mot en autokratisk och väldigt icke-demokratisk ledarstil. Och det är ju intressant för hela oss i Europa. Jag menar, i höst ska vi i Sverige ha val. Är det de här krafterna som kommer dominera europeisk politik i framtiden med populistiska, nationalistiska ledare som värnar bara om den egna folket? Eller är det någonting som vi kan klara av att bryta mot? Och det är ju väldigt intressant att se om Ungern är en slags förebild eller ett förebud eller ett varningstecken för övriga Europa, där man då förväntar sig att Orbán, om han vinner 2/3 majoritet i parlamentet, faktiskt kommer att förändra lagstiftningen ännu mer än vad han redan har gjort i en mer autokratisk stil, en politik som innebär att han ensam kommer att kunna styra Ungern på ett sätt som då kanske inte är helt demokratiskt. Och det är ju oroande för många krafter ute i Europa och för människorättsgrupper som också fått ta emot stark kritik från Orbán. Det är svårare att jobba som människorättsgrupper här i Ungern nu än för 5-6 år sedan. Han har slagit hårt ner på den typen av organisationer som jobbar fritt och fristående, som jobbar för ett öppet samhälle. Samtidigt är det viktiga för oppositionen är ju då givetvis att kunna reducera Orbáns makt från de 2/3 som man har nu i parlamentet, där han då fritt kan bestämma över vilka lagar han vill och ändra författningen, grundlagen i Ungern. Skulle han kliva ner på enkel majoritet över 50% så kräver det ju stöd från övriga partier. Så att oppositionen har mobiliserat och valdeltagandet är rekordhögt här idag. Och om det är det goda vädret eller om det också är faktiskt en slags medvetenhet hos det ungerska folket att verkligen kliva ut och rösta för att få till en förändring, det vet vi inte. Men att Orbán kommer att segra, det tycks alla analytiker vara eniga om. Frågan är bara om man tar hem 2/3 av makten och kan ändra författningen igen kraftigt, eller kliver ner på bara, så att säga, bara i situationstecken över 50% i parlamentet. När kan vi vänta oss att vi får ett valresultat och vet hur mycket makt Viktor Orbán får? Slutgiltigt valresultat kommer givetvis att dröja, men någon gång ikväll kommer vi få tydliga prognoser som visar åt vart vinden blåser. Tack så mycket, Johan Fredriksson på plats i Ungern, som är där och rapporterar angående valet som alltså är idag. Vallokalen öppnade i morse, och en stor fråga som har då diskuterats mycket, det är invandringen som då Viktor Orbáns parti Fidesz
har drivit mycket. Och nu återstår att se alltså hur mycket han vinner med. Mycket talar för att han kommer vinna. Men frågan är då hur mycket han vinner med och vilken typ av makt han får då. Vi på TV4-nyheterna kommer fortsätta att bevaka valet i Ungern och många andra nyheter här i TV4 Play. Vi tackar så länge för att ni tittat.